Clase Top, nummer 6, Allan Band. Du får också vara med i den här diskussionen, Patrik. Jag väger rätt bra när man från springspåret också, så att det är precis. Ja. Och vad gäller tre Stand By You då? Näst senast, första gången, eller de första gångerna med amerikansk sulky, förladdad. Och bakom bilen. Jajamän. Galopperade. Sen då hade man bakspår, voltstart, då gick det vägen. Nu är det någonstans mitt emellan, nu är det framspår men voltstart. Har han varit Piggelin Stand By You eller har det varit under kontroll? Han är rätt stor hästen också. Ja. Nej, men jag tycker att det har varit under kontroll och Kilström brukar ju, Daniel är ju så att han brukar ju fråga Örjan vad han vill köra i för vagn och han känner ju hästarna väldigt väl, så också Stand By You. Han vill ju testa den i Ekabanken igen med det här utgångsläget, så att han har nog koll på grejerna, vad tror ni? Som oftast har han det. Ja. Utgångsläget är ju bra också för nummer 3 Stand By You. Finns bakom nummer 1 Westline och Ulf Olsson. Och så ifrån springspår då. Vad kan Mattias Ljus hitta på med nummer 6 Allan Band? Det kan ju där längst ut med nummer 7 Pampel. Ska vi fördela V86-pengarna den här kvällen? Lycka till. Kilström vänder ganska långt ner med nummer 3 Stand By You. Och är felfri, får en galopperande. Nummer 2, Malgomai B framför sig, får korrigera lite grann. Nummer 1, Westline, behåller tätet. Tre Stand By You på utsidan för Örjan Kihlström, 6 Allan Band. Kom iväg sisådär, det var ut i tredje spår, lite som nummer 7 Pampalo, spring på tjänsterna. Ut i tredje spår, nummer 6 Allan Band, får in och fortsätta jobba fram upp utvändigt om nummer 1, Westline. Där Ulf Olsson har ledningen, här kommer 6 Allan Band. Provar också att ta över täten. Här går undan nu på den första långsidan. Det är 6 Allan Band tar över ledningen från nummer 1 Westline. Men vi får en mycket snabb tidsnotering. Den nere i högerkant på bilden 12,1. Favoriten 3 Stand By You finns som etta i andra spår. Ryggledare för nummer 1 Westline. 3 pinnen 8 Oceanic Clearance. Vi har pinnkort med 10 Action Launcher, 2 i andra spår. Gilsrum bara plockar upp med 3 Stand By You, litar på sin häst. Andra ytter bakom nummer 5 med Melby Brunello. 3 i andra spår, nummer 9 med Roger America. Fram invändet 11 Matchmaker Hans, längre ner nummer 7 Pappalo. 4 Mr. Mike, det är problem att följa det bakom. Sist i fältet, nummer 12 Bax Tubem. Snabb inledning, han fick verkligen lägga ordentligt med kraft. Nummer 6 Allan Band, när han fick köra sig till ledningen. Kommer upp till varvet med 14,7. Det är också bra fart igen för nummer 6 Allan Band som leder med nummer 1 Westline i rygg på ledaren. Nummer 3 Stand By You får visso göra jobbet som etta i andra spår. Men har å andra sidan inte behövt spilla så mycket krafter för Örjan Kihlström. Han har mest placerat favoriten där bakom, kör i sin egen takt och litar fullt ut på nummer 3 Stand By You. Som du var inne på Per, är en rejäl krabat ut på bort till långsidan. Han är nästan på väg att äta upp lilla 6 Allan Band är invändigt nu. Här kommer via tredje nummer 9 Roger America. Red Bull tog inledning för Allan Band och nummer 3 Stand By You tar över. Mellan hästar nummer 5 Melby Brunello, 9 Roger America fram via tredje. Kommer upp utvändigt om nummer 3 Stand By You. Men kolla på Kihlström, kolla kroppsspråket bakom nummer 3 Stand By You. Lägger ner nummer 7 Pampalo och nummer 12 Bax Tubern. Fram invändigt nummer 10 Action Launcher 9 Roger America. Ser också fin ut på utsidan. Jag tittar här på Olofsson som ser över höger axeln. Hon borde väl kanske kolla invändigt också. Väl 7 Pappan och kommer via tredje längre ner nummer 12 Bax Tubern. 3 Stand By You. Leden är upploppet återstår här på Solvalla i V86 avslutningen. Nu Kihlström lite orolig. 9 Roger America upp på utsidan och kopplar greppet. 3 Stand By You kan komma tillbaka. Kanske 9 Roger America Stand By You. 9 Roger America fixar segern i V86 avslutningen. Gör det för Hanna Olofsson. Res ifrån Boden. 9 Roger America. Roger in, Roger ut. Roger and out. Säger det där. Vad härligt att ett Boden-ekipage kommer ner och blåser till Solvalla. Vi åker 100 mil och hämtar de där pengarna. Det brukar vara tvärtom att det är Örjan Kihlström som sitter utvändigt redan och kollar bakåt och invändigt sida. Det gjorde han bra med också. Bra med att åka med. Får ju säga att det var rätt kallt av Olofsson att börja kika ut där i sista svängen. Han hade ju ändå huvudansvaret ganska bra tag i Stand By You, Örjan Kihlström. Och synte kanske Örjan lite. Han brukar...